Vi fortsätter. Viking. Ja, just det. Kissa först. Då fortsätter framåt. Viking. Varsågod. Iden följer efter Viking. Ja, framåt nu. Vänta, Viking. Bra, Iden. Härligt. Vad duktig du är. Åh, vad du är duktig, Iden. Du är så bra. Jättebra. Så, då kan vi gå vidare. Vilken fin väg vi har här, promenadväg. Dubbelkommando. Oh, vilka häftiga grejer. De där är läckra. Viking är lätt i kopplet. Jag trodde att han skulle dra jättemycket, men nej. Han är lätt och fin i kopplet. Vilken rolig väg. Lite slalom. Härligt, Iden. Vad skönt att vara med dig. Du är en toppen tjej. Och här är en kurva. Ta lite slalomkurva här. Natur. Härlig natur. Och härliga djur i natur.